Ho, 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 vi börjar komma in på de sista dagarna nu. Oh shit, det är snart julafton. Fan vad stress. Jag menar, kul framförallt och sådana saker. Och det har definitivt inte alls varit stressigt, den här julkalendern och sådana saker för tomten. Absolut inte. Och jag har till och med märkt att i den här julkalendern, nu när vi har öppnat den här saken här bak, så kan vi ju kolla igenom här, jävlar. Kan ni se mig eller? Kan ni se mitt öga igenom där? I alla fall, vi ska ta upp den ruta 21 som är här uppe och se vilket spel som gömmer sig bakom. Kan det kanske vara finalen av något av spelen vi har spelat tidigare? Eller kanske är något helt nytt spel? Vem vet? Det får vi se nu. Ho, ho, ho! Och vi är tillbaka igen. Nu har vi kommit in i nästa rum. Hittar ni granen eller? De har en likadan som de hade i första rummet. Åh, oh, hade de? Ja, just den ja. Ja, just det. Ja, ja, men det, där är, det är fortfarande ingen gran. Alltså. Det är så här, så vi råkar ta hissen upp till vinden istället. För vi tänkte att fan, de har inte lagt fram granen än. Så den måste ju vara storad uppe på vinden. Ja, exakt. Eller är det hissen vi ska ta? Är det namnen på personerna vi ska ge presenter till? Ja, så här, det är namnen på dem vi ska råna. Eller jag menar, ja. Fan, här är någon sorts projektor eller någonting. Ja, vad fan är det här? Ja, en gammal, ja det är en gammal projektor, ja. Mm, de kan projicera på den här hissdörren eller vad den är. Ja, exakt, för det är skitbra att projicera filmer på hissdörrar. Okej. Plane Toy har en nyckel på sig, så den är viktig. Vänta, vad står det på den här? Beloved children, I hope you're enjoying your trip with your aunt. Oj, jag slog sönder vaser. Ah, vänta, det här är ju leksaker, så vi ska typ lägga rätt leksak på rätt namn, tror jag. Mm. Så en gillar Jack in the Box. Ask och hamburgare istället. Exactly. We found your Jack in the Box first. It's so cute with that heart on it, and it always pops first. We then found Daniels, and it always pops up after 4 turns. Vänta, visste du vems Jack in the Box var? Eller vems? Ja, exakt. Det är Lizzie. Ah, den här Jack huset ska tydligen ha något viktigt, men jag kan inte läsa någonting på det. Okej, lägg Jack in the Box på. Det här låset har en hus-symbol på sig med olika våningar. Vänta, jag har ju flera Jack in the Box. Vilken Jack in the Box var den gillar, sa du? Vänta. Heart on it. Okej, så det är den. Och där var... Det är Lizzie. Lizzie, fy fan. Bortskämda ungjävna. We then found Daniels. Så den andra är Daniels. Den andra är Jack in the Box alltså. Varför märker på den då? För vi har en med en stjärna på och en med en blomma. Okej. Okay, det finns ett lås för en Jack in the Box. Pops up after 4 turns. Okej, okay, vrid den 4 gånger och se om det... Vi, jag får prova. Det är 3 siffror. En... 2, 3, 4. Okej, okay, stjärnan okay. Är den andra. Det är Daniels. Så lägg dem med Daniel. Lastly, we found mine. And it looks like it needs the longest to pop up. Okej, okay, då testar vi den med blomman. Det är... Okej, okay, ta dem med 4. Vänta, den är skitsvår. 2, 3, 4... 5, 6. Okej, okay, 6 stycken. Hittar en nyckel. Ja, hittar du nyckel? Yep. Så 6 stycken för den. Har vi en till Jack in the Box? Love Mom. Du måste vara Victoria då. 3 Jack in the Box nummer. Jack in the Box nummer. Mm, lägg den på Victoria. Här är ett kombinationslås med Jack in the Box symbol på sig. Ja, okej. Okay. Men Edward då, har inte han en Jack in the Box? Det verkar inte så. Då borde kombinationen vara de här 3 som vi har. Ja, det är nog inte de som ska ligga i de här, tror jag. Jag tror det är liksom, den poppar alltid först, därför ska den vara först. Sen är det Daniels bara efter den. Och sen Siffrorna är väl antalet turns då? Ja, det borde det vara, ja. Så, ska vi se, blomman var, hur många turns var det? Det var 1, 2, 3. Okej, jag kollar hur många turns den första är. 6 stycken för blomman och där var den sista. Okej. 1, 2. 2 på första. 2 på hjärtan, 6 på blomman och det var 4 tror jag på den med stjärnan. Yes, den öppnades. Ja, okej, okay, bra. Här inne fanns det mer leksaker.
Åh, du. Okej, plocka ut allt. Nu hör vi ju inte julklappar. De ungarna är ju redan bortskämda som fan. Ja. Okej, de här har ju ingen ikon på sig. Så de... Jo, hästen har en nyckel, så den är viktig. Jag öppnar ett lås med nyckeln. Okej, ja. Jag har öppnat ett lås med nyckeln. Yes, här inne finns det en film till projektorn. Åh. Vi behöver en till film. Den här hästen är en sån som ska ligga på någon av de här. Den tejpbit på baksidan av den här spegeln. Har du plockade någonting därifrån? Här finns ett papper. Tejpbit. Här, det ser ut som att någonting har suttit där. Men jag tror Max kanske plockar något därifrån. Ja, ah, okej. Okay. Vart från? Den här lilla spegeln. Plockar du någonting från ryggen? Ja, okej. Men guys, jag har hittat också att den här och den hästen, båda de har en sån platta under sig. Så allting som har platta under sig ska ligga på de här. Okej. Sen vet vi inte vilken ordning, men det lär vi ju hitta någon bok eller någonting som... Det är alltså planet här har våningar på ett hus i sig. Så det kan ju vara våningar i det här dockhuset. Oh. Ja, jag tror det kan också vara en sifferkod att på översta våningen är lampa. Två fönster lysna. Okej. Och sen är det på andra våningen är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och på tredje. Sista våningen längst. Alltså jag vet inte vilken ordning vi ska gå. Nu gick jag uppifrån och ner. Kanske. Bara vilken som helst. Och nu är den längst ner. Då är det 2, 3, 4, 5. Fem på den längst ner. Yes, den öppnades. Ja. Och vi har en till film. Oh. Nu kan vi sätta igång projektorn. Nej, men vi behöver ju linsen. Eller någonting. Ja, någonting. Det finns en breaker eller någonting där inne. Oh. Broken light bulb. Ja, broken light bulb. Varför är YouTube play-knappen här för? Vi får väl ta ut en broken light bulb då. Mm. Vi måste ersätta den. Det är ett kuvert här som har en massa ord på sig. Och den här har positioner på jordgloben. Oh. Gick det här är en lockbox. Positioner på lo- ja. Mm, det här är en liten låda, lockbox, som man ska öppna på något sätt. Mm. Vi kan vrida den. Nej, men det står ju 4, så jag vrider den till 4. Den står det 1 på, jag vrider den till 1. Aha. Någon behöver säga ordningen på de här grejerna i på envelopet här. Okej. Okay. För vi ska nog klicka in dem på jordgloben i rätt ordning. Ja, på den. Okej. Okay. Ja. Kina först. Jep. San Francisco. Vart är den någonstans? USA. Där borde den vara. Ja, det står San Francisco, komma USA. Men San Francisco ligger i USA, så jag antar att de är samma. Rainforest. Det finns Brasilien. Ja, okej. Ja, det måste det vara då. Och sen är det Cape of Good Hope, Africa. Ja, det är ju i den där nere. Och sen England. England. Nice. Det finns en lampa här inne. Vi kan fixa projektorn. Fixa projektorn. Okay. Jag tror den... Ja, och jag tror den ligger i den här lockboxen. Men det står en... Jag har gått runt och dragit alla de här rätt, men ingenting funkar. Men det är en kanin här uppe, så står det 5937. Finns något fyrasiffrigt lås någonstans vi inte öppnat? Med en kanin på? Mm. Ja, vi har inte dragit bort paintingen. Det står att de här papersen är viktiga, men det... Jag vet inte. Har vi öppnat alla lådor och tittat vad som finns i dem? Har vi kollat på den här? Ser ni vad jag håller i? Ja, men den har ingen... Ja. Här är ett fotograf. Kan du snurra? Oh, där finns en kod. En till fyrsiffrig kod. Ja. 1870. Men det roliga är att här kan vi... Eller det kanske är ordningen på deras grejer, ja, eller? Jag tror fotografiet är en hint om vem som är vad. Så du ser att han står vid en häst där. Så hästen är väl hans. Flygplanet är pappans. Ja, just det. Och hunden är morsans då. Ja. Och den vem... sista är ju obviously sista, va? Ja, exakt, men hon är klädd precis som dockan. Hon har samma kläder som dockan. Ja, okej. Okay. Så då vet vi att hästen kan inte vara någon av tjejerna. Nej, lägg hästen på Daniel då. Är Daniel den vuxna? Ja, jag tror att det är... Nej, jag tror Daniel är barnet, för att det är väl vuxna längst upp. Edward och Victoria. Och sen ja, Daniel. Vi kan se vem som har skrivit boken. Dr. Morrow.
Står det inte vad han heter i förnamn? Vänta, jag lägger den där. Hästen var Daniel. Och sen var det hunden var på Victor. Nej, vänta. Nej, hunden jo, Victoria. Var ju framför mamman, eller? Ja, exakt. Och det var Victor mamman. Och Lissi är den. Och där. Så, du behöver bara sista. Flygplanet har jag här. Ja, ah, där har du. Oh. Släng in den. Så. Nu höjde vi upp projekten. Okej, så vi behöver fortfarande hitta den sista biten. Vilket jag tror är inne i den här kaninlådan. Men vad är det här? Det finns ju en så här babuska här. Den borde gå öppna upp, eller? Ja, det är inget quest item. Nej, exakt. Jag tror det är bara en token. Ja, ah, okej. Okay. Men papperna ska man använda till någonting. Det där jag såg man kan skriva i typewritern med dem. Åh, vänta. Siffror! En kanin. Okay, det är en kanin, ja. Vad fan, då ska vi skriva den jävla kaninskiten. Då är det 5937. 5937. Ja, så kommer det fram 2-4... Ja, 2-4-8-1. Är det där jag ska sen knappa in på den här istället? Jag lägger den här. Ja! 1-2-3-4 på sidan av den här är ju bara vilken ordning. Så det var 2... Nice. Det är 2-4-8-1. 2-4-8-1. Yes, det öppnades. Jag fick fusen asmycket smycken som är absolut inte deras. De är mina nu och jag tänker sälja dem. Men du fick inte fuse, du fick linsen. Ja, linsen med det. Nice! Nu, play the video game. Play? Ah, it's rewind time. Man ska spela den på dörren. Så hissen var bara en film från första början. Ja, jag var så här. Fan, det där gick ju hur bra som helst. Ja. Det gick till och med så bra att vi kan gå till nästa rum direkt. Ja, vi fick en pukol också. Ja, en pukol, ja, exakt. Så, nu är vi i nästa rum. Granen här inne. Vad är det här för rum då? Vad är det för rum? Det, granen speaker. Kanske finns här ute. Oh, här kan man välja bokstäver i det här bordet. Ja, det är en sån där jobbigt bord som man frågar frågor till. Här är en bokstäver på vissa ställen. Den här boken ska vara viktig. Oh god, okej. Okay. Det är massa recept. Vad är det här för någonting? Och de måste vara i rätt ordning. Så vi ska laga mat här nu. Ja, de har såhär Zoe-trope här. Fan vad cool det är. Någon animationsgrej. Ja, exakt. Jag älskar såna här. Vad är det här för lås? Den här låset kräver en cirkel. Det är säkert bordet med bokstäver. Ja, men den här är ju Zoe-strip. Den ska in i den här. Om det gick. Det verkar inte gå. Kan jag plocka upp den? Här har vi en massa frön och blommor och grejer. Jag tror vi ska inte kombinera den grejen du håller med den här strippen. Jo, jag fick in strippen nu. Ja. Åh, nu snurrar. Ja, men vi måste ju kolla igenom strecken för att se en animation. Jag hittade ett B. En mannequin med ett B på sig. Så det står 3. Nej, men... Ja... Det står bara 3. Är det bara en 3? Det är inget annat. Nej, så bara ut från 3. Någonting här. Ja, jag antar att man bara ser en 3 med den, ja. Ja, vänta. Om jag stänger av den här, hur ser den ut så här? Ja, exakt. Det är definitivt bara en 3. Men den andra då? Om vi lägger har du flera strips? Ja, vi har 2. Ah, är de numrerade i en viss ordning? Ja, det är 8. Ja, så det kommer vara en kodordning. Vet vi vilken som är... Vi kommer säkert få en färgordning också, för den här är röd och den andra är grön. Men jag lägger ut den här. Eller jag kan ha strippen på mig kan jag. Men, jag måste planeter. Jag hittar 2 mannequins här som har bokstäver på sig. Ah, jag hittar Earth. Jävlar vilken ful pose den gör. Kolla vilken detaljerad. Den här jordgloben är asliten. Men när jag inspektar den så är den asdetaljerad. Jävlar. Men jorden, den ska ju lägga sig på jorden. Ja, har du en table? Ja, man ska lägga Jupiter och sånt här. Det är lås längst ner, men jag kan öppna den här. Mannequin, cool. Mannequin, en till bokstav. Här borta finns en grinder som vi kan grinda ner. Typ nötter och grejer. Jag hittar Saturn. Ja, nice. Okej, då har vi 2. Och så grinda ner någonting. Man kan grinda nötter och blommor och grejer här. Oh damn, det här ser fan avancerat ut. Och vi behöver, exakt, vi hade ju receptpappret här någonstans. Vi har ju 4 lås också i varje hörn. Eller 1 lås i varje hörn. Ja, exakt. 3 på den. Den där. Den ikon.
Okej, okay, så den här är med mannequins, för det är en mannequin på bilden. Och vi har ju tre mannequins, så då ska vi se. Okej. Okay. Kropparna formar siffror, tror jag. Ja, det kan jag göra dem. Ja, okej. Okay. En tvåa, åtta och en sju. A är först. Eller en etta. A, ett, B, åtta. Ja. C, två. Okej, okay, vänta. Jag hoppar in den här. Ett, sa ni. Ett. Ett, åtta, två. Ett, åtta. Två. Så där. Nice. Och det är de sista planeterna. Det är Mars och Jupiter. Jag är säker. Jupiter oh, där. Jag råkar tappa den. Du tappar hela planeten från ja. Så. Så. Ja. Wow, läskigt för fan. Ja, händer. Händer. Ja, de har knappar på sig. Det är akupunktur. Hur vet vi vilka knappar vi vill trycka på? Ah, kolla, det är ju grejer på sidorna. Ja. Jupiter, Nep... Oh my god. Oh, så vi ska göra dem i... Ja, men det här... Oh, jag fattar det. Kolla, ljusen här bredvid berättar vilken ordning den ska tryckas i. Ja. Så ljusen är ju tända i olika våningar. Ja, ah, okej. Okay. Så om vi, vilket håll tänder vi från? Från minst till högst eller högst till minst? Fanns det inte två lappar? Har någon det är minst till högst antar jag. Ja, minst till högst. Det måste vilken vara... är högst av de två diagonaler? Jag tror det är den längsta. Den här är den lägsta och det här är den högsta. Okej, okay, så det borde vara Mars, Saturn, Earth, Jupiter. Ja, eller... ja. Funkar inte det så är det väl tvärtom antar jag. Men och vad annars... står det på den här? Okej, okay, så... alltså det här är... Jag snor den här och sen lägger jag upp den i... Oh, jag la den ja, vi har ju två kopior va? Eller vänta, är det olika per hand? Vad är det för hand på det pappret? Det är en högerhand och på den här är det en vänsterhand. Så det kommer vara olika beroende på vilken hand. Men den här har ju fyra händer. Ja, det är två vänsterhänder. Okej, okay, men jag är beredd på... Åh, det skulle vara den handen. Okej, okay, så jag är beredd på den här. Vad var det som vi skulle ha? Det är Mars, Saturn... Earth och Jupiter. Mars, Saturn. Och sen... jorden, Earth och Jupiter. Jupiter. Jo, det är ingen skillnad. De håller sig inte ens i. Nej, det är det rätt hand du står i då? Ja, det är rätt hand. Kan vi testa att byta de där två ljusen då? För att jag tycker att de ljusen ser exakt lika utbrända ut. Ja, så här, jag tänker att vi testar att göra tvärtom då. Så då är det ju Saturn, Mars, jorden och Jupiter. Mars, jorden och Jupiter. Måste man göra båda innan någonting ska hända. Eller finns det här händer ner också? Ja, prova på. Men som sagt, det måste vara rätt. Ja, så jag måste vara rätt hand, så det här är rätt hand. Ja, så du håller i högerhandspappret, ja. Så det ska vara dem till vänster från vårt perspektiv. Exakt, och vad var det nu igen, sa du? Ja, det blir ju Saturnus, eller Saturn, Mars, jorden och Jupiter. Saturn, Mars, jorden och Jupiter. Så nu borde hela den typen... Ja, det gick upp. Och sen token här ute. Mm. Okej, var har vi en andra sån här då? Ja, det är den här pappret. Men vadå, funkar det? Den vart nej, ingenting hände så sett. Men jag vet inte om det ska hända någonting förrän allting klar. Ska vi vänta med den här? Alltså vi har ju fortfarande de andra låsen här. Jag tror att den här är lite svår precis. Är det en cirkel eller en planet? Eller vad är det på den? På den här är det bara en recept här. Jag kanske kan grinda någonting med det. Ja, vi har en till. Vi har Botany Illustrated. Catnip. Det står hur man gör olika saker. En är ju inringad recept för. Ja. Almonds leaf. Okej, vi kan se vad som är vad. Så vi ska väl bara lägga in. Morning bell flower är... Ja, det står bara flower. Men det här är... Men vänta, jag har en annan bok. Jag kanske kan läsa hur man gör morning bell flower. Exakt, morning bell flower behöver man plantae, asparagus och hyacinthoids, alltså hyacinter.
Om du inspektar den boken jag håller i. Okej. Så ser du här. Så får man Morning Bell Flower. Det finns i lådan här borta. Den ser ut. Jag märkte också att den här, hon finns ju på bilden på den där. Så det är obviously att vi ska klicka Earth på den handen. Och Saturn på den handen och så vidare. Ja, så ljusen är nog inte ordningen. Nej, så jag kan göra det här. Det kommer ta en stund för att det är så jävla krångligt. Jag måste ta upp den, lägga, fästa den. Kan jag fästa fler under tiden? Jag tror jag kan det. Ja, det kan jag. Jag lägger boken här bredvid om du vill inspektera den med. Jag kan fästa fler händer samtidigt här, så. Då ska vi se. Saturn ska ske på den här handen. Och då är Saturn den. Ja, det är så här, för den lämnar bara en knapp i-klickad. Så det makes sense. Den här, vad skulle den här nu? Earth. Och det här handen är den. Så Earth är mitten nedersta, den. Yes. Sen Mars. Mars på den handen. Mars är där uppe. Så, så, nu var det klart. En nyckel. Nyckel, okej, vi kan öppna ett skåp. Det finns en nyckel under grindern. Eller ett lås med nyckel. Vi fick en lila sån och en bit till det här bordet. Ja, vi fick en bit i bordet. Nej. Så. Jag tar den här remsan och lägger den här borta så kan du mecka med den om du vill. Tarot card. Åh nej, tarot cards. Ja. Oh god. Är det något på baksidan? Ja. Vi behöver den för något lås här borta. Behöver det? Här. Alltså, på den här ikonen är det hela den däcken. Jag kände igen texturen på den. Om du kollar riktigt noga på den lappen. Så var det där det såg ut när du samlade ihop kort. Ja. Okej, så hur... Jag lägger paketet där borta. Jag tar och lägger den här noten. Ja, den här noten hur man läser det. Okej. Okay. It was at the Emperor's Ball when I saw her the first time. Den där. Very soon we became... Så den plus den. Oh, what the fuck I... Men vänta, är det bara 1, 2, 1, 3? Jag vet inte. Testa det. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1, 3. 1, 2, 1. Nej, ingenting hände. 1, 2, 1, 3. Ja. Nej. Är det här alla tarot card? Jag hittar tarot card box. Vart är själva korten? Har de på för den här kan ju vara att vi ska hitta två boxes. Och lägga ihop dem eller någonting. Kan du lägga ner... Vänta. No, wait, vad fan? Wait, det är en sån först. Sen är det 1 plus 1. Och sen är det minus. För det är en minus en minus en. Det blir jättekonstigt. Kollar du på den där igen? Ja, den lila strippen är en sexa. Ja, vi har fått en till strip. Ja, den låg inne där. Så... Vänta, jag lägger ut. Så de ligger där på varandra och dansar lite. Nej, jag kan lägga en tre också. Det är inte så att vi har alla tre nu då. Vänta, den här... Jo, men här är en ring. Men vet vi, hur vet vi vilken som är först? Är det tre stycken bara? Den här kodlåset har bara tre siffror och det är en cirkel på. Finns det några färger på den? Nej. Alltså, vi kan ju typ testa alla kombinationer. Finns det inte några kombinationer av tre ringar? Det är sant. Det är väl typ nio. Men den här grejen. Spin it to win it. Någon har ställt en jävla kaffemugg där. Vad flyr. Men dina kort, har du korten här någonstans? Ja, men de, tog du inte de korten som låg där i? Jaha, vänta. Jaha, de kanske ligger i paketet. Ja, exakt. Du öppnar dem. Jaha, okej. Då ska vi se. Det är ju siffror här uppe. 1, 2, 0. Fin nolla med alla andra romerska siffror. Ja. Är mönstren annorlunda? Vänta, vad hette de korten? Tarot card box. Ja, men om du kollar på korten. Alltså. The Magician, Wheel of Fortune, The World, Fool.
Ja, men exakt. Det här är ju make your sense. Vänta. Oh, jag gjorde klart receptet på grindingen. Oh, 249. Nice. Vad är det till för? Kodlås antar jag. Någonstans. Ja, men är det den här grindingen? Nej, men då måste ju vara... Den. Då måste ju vara den här då. För den har en cirkel och det är en cirkel som vi ser där bland siffrorna. Ja, så. Exakt. Så det är den. Så, kan se, vänta, 249 var det va? 249. Ja, perfect. Board en till bit. Okej, okay, men Elias. Ja. Det pappret vi hade där förut. Den här. Ja. För här står det ju så här, oh what a fool I have been. Oh. Och då finns ju the fool. Så so, it was at the Emperor's ball when I first saw her the first time. Emperor är fem, det V. Okay. Very soon we became lovers and made our vows to the priest. Lovers är sex. Passande. Okay. Och sen är det what a fool I have been. Det är noll. Och sen, she was the world to me, but the fortune would not have it in time of our lost strength. Love our lost strength. Ditt åtta. Så det är 5608. 5608 för okay, korten, fem, vilket är... 5608. Nej. Nej. Okej, okay, du kan kolla på korten själva. Jag kanske... För det men, finns... Så fortune. Ja, vänta här. Betyder detta vilken ordning man ska göra i? Kanske. För vad menas med minus, minus och plus? Ja, okej, okay, det makes sense. För det fanns ett kort det stod fortune på och ett som stod strength. Så jag tänkte bara, men fortune var ett för högt tal. Men det är för att det är klart ett högt tal, för det är minus. Så först är det fortune-kortet, minus ett mittenkort som är love. Och sen är minus strength-kortet. Okej, okay, men då fattar jag. Okay. Lägg ut korträkningen igen så kan jag räkna ut. Vem har kortlegen? Jag har kortlegen. Okej, vänta. Läs om från början. Okay, läs det, första biten. The Emperor's Ball var den första. Ja, då är det endast fem. För det, för det är väl bara ett kort till höger. Exakt, endast fem. Och sen och efter det är det Lovers plus Priestess. Okej, okay, då är det 6 plus 2 är 8. Så 8 är nästa. Och sen är det full. Bara full, det är noll. Yeah. Och sen är det world minus fortune minus strength. Okej, okay, world är 21 minus fortune, vilket är 10, så det är 11. Och, så 11 minus strength, och strength är 8. Så det är 3. Så, yes. Okej, okay, bra. Yeah. Max hade koll på siffrorna. Ja, det är sista biten. Nej, vi behöver en till. Och den är väl inne här då, antar jag. Ja, exakt. Vi behöver en viktgrej med en klockgrej och en timegrej. Mm. Vi har fortfarande inte använt den här, va? Eller den här. Vi decodar väl nummer på den eller någonting? Ja, så vilken av färgerna betyder vikt? Ja, exakt. Vi måste ju liksom... Ha rätt färg på dem. Vet vi vart är de här gröna cirklarna? Har du dem på dig? Ja, jag har alla på mig. Du ser dem i mina byxor, tror jag. Ja, exakt. Alla nyckelgrejer. Är det en ikon på de färgbanden? Är det typ en häst på någon av dem? Eller alltså en... Ja, en det är det fan, ja. Okej, okay, vilken har viktikonen? Den med två stycken grejer som hänger. Okej, okay, vänta. Jag fixar upp detta. Jag snurrar på dem här. Vilken är det jag ska ha först? Spelar ingen roll, du kan säga bara du säger vilken det är så kan jag knappa in. Nej, men det är bättre om du drar det in först, för att det är väl det som är ordningen. Så jag säger bokstaven för den som du... Jo, så här, men jag ser ju lappen här. Okej, okay, ja, men vikt då. Det är första. Vikt. Okej, okay, då tar vi den. Vänta, den in den här. Det är 8. Ja, sen är det klockan. Det är så här solur. Solur, den. Okej. Okay. Släng i den. Det är 6. Ja, yeah. Och sen är det time, teamglaset. Och den är, vänta, tre va? Ja, så är jag. Och här är sista biten. Let's go! Den ska in här borta. Plonk,
Oh. Oh, här har vi någonting. Oh. Ah, konsonanter och sånt. Kan vi snurra skriv på in de här bokstäverna i ordningen kanske? Ja, jag antar det. Bara skriv in dem i samma ordning. Det lyser ljuset till och sen släcks. Vänta. Jaha, ja, cirkelgrejen, ja. Men vi tar ner dem här, de är lite i vägen. Jag kan plocka upp dem. Okej, nu har det resetats. Först är det V. V. Sen är det O. O. Sen är det I. Ska vi vrida samtidigt eller? Void. Okej, void börjar det med. Ja, ah, okej, du läser bara sen. Yes. Det står void sen så tänds alla igen. Okej, så V. Nice. V-O. Men det finns ingen. I. Det där. Void. Nu så. Kommer den säkert göra resten kanske. Jävlar, den börjar flyga nu. Det här är magi. Vad händer här? What? Ja, ah, det är där vi ska gå nu. Vatten. Ah. Nice. Vi ser bara under bordet. Vad fan. Det är där nere i julgranen. Ja, det där var fan bra alltså. Ho, ho, ho. Jag hoppas vi hittar julgranen där nere i alla fall. Oh. Men tack så mycket för att ni kollat. Tack så mycket till er som var med. Och så hörs vi nästa gång. Och ho, ho. Ho, ho. Ho, ho.